Tryck upp. Ska vi kliva av musiklarna? Jag kör en roadtrip först. Hoppas ingen kommer in nu bara. Filmstudio. Finns det här? Varför inte den? Jag har gjort den. Vart har du gjort den? Våning 4. Jag tyckte den var så gullig. Jag tyckte den var så gullig till dig. Nej, det var jag. Det ska ner då, det ska ner. Vilka tossar för att filma råkade. Va? Håller du på film? Ja, jag filmar hissen. Det är synd att det andra var trasigt. Entrévåning. Ja, jag har gjort min roadtrip. Med K2.